Er det 30, 15, stafett, 5 mil på en uke. Og det rekte ikke til. Og det var jo bare klassisk tid. Det var bare klassisk tid. Ja, godt folk. Sixten och Lima Trondstadsförsamlingen önskar er alla som suttit här nu en fin och minnesrik dag imorgon när ni ska skida till det hägrande målet i Mora. Lycka till! Och tänk på Sixten så får ni mera kraft. Första skiden. Kanske. Ja, jag men jag är ju. Ja, tack för det. Ja. Ja, det kan vara från 1957. Ja, ja. Kunde det vara möjligt. Mm. Att det fanns de möjligheterna då började jag resa för Sundins med skidor. Allt som tillhörde skidsporten. Ja. Det höll jag på med 20 år. Då kan det vara 9 år. Ja, det fanns jag var ung. Sixi fanns ju med ända fram till 72. Då började jag laborera med last. Och då försvann mitt namn. Okej. Okay. Ja, det är som alla limakar, speciellt med Sixi. Ni är inga plastprodukter. Nej. Nej, det är rejälbara. Vi är en produkt av miljön vi har levt. Precis. Nu ska jag inte ha pratat för länge, utan jag har fått i uppgift att tacka dig, eller tacka dig för den här stunden. Och vad ger man en som har så mycket medaljer? Det liksom funkar inte. Så vi har tänkt till. Vår stund på jorden är nog likvärdiga. Ja, det stämmer, kan hända. Men jag har i alla fall kommit på något väldigt bra. Ja. Det är så att vad jag förstår och som Sten-Ove pratade om också, så har du sopat spåren med alla. Försökt. Ja, du har väl lyckats. Har han inte lyckats? Jo. Och för att det liksom synd att det ska försvinna det handlaget. Ja. Ja, så har vi tänkt att du skulle få en sopborste. Jag har ju sopat i 40 år nästan när jag byggde ett riktigt bil och drev ett riktigt bil. Och nu ska jag fortsätta sopa. Ja, men nu ska du sopa åt käftigt. Ja, men nu så kan du väcka barn och barnbarn och sopa. Jag kan ju sopa trappan framför kyrkan. Ja, jag anställer det omedelbart. Vad får jag för det då? You get the pie in the sky when you die, right? Ja. Du får ja, på evighetens dag. Det här klarar jag. Ja, men varsågod och lycka till. Är det här det enda redskapet talar om? Men den här klarar jag utan körkort. Gör han det, Kerstin? Klarar han av att sopa? Nej, vi ska kanske inte ha något svar på det. Ja, hon vet nog att jag gör det. Ja, då så. Men hon vill inte tala om det. Hon sa nej. Hon sa nej, så. Lycka till allihopa imorgon och ja. En stor applåd till Sixten och alla som ska åka Vasaloppet. Återväxten av skidåkare från Lima eftersom vi inte importerar. Ja. Och det finns en fond som heter Birger Stavås minnesfond som utdelas till ungdomar som åker skidor här. Och jag har satt en jättestor korg där ute som man kan få stödja de ungdomarna. Är inte det ett kollekt? Det är bra. Ja, det är bättre än att ge till stiftelsen Biblikum. Fast nu åker man med gevär på ryggen. Ja, men det har vet jag att du har gjort många gånger också, fast kanske inte i tävlingsspår. På fel sida om gränsen. Ja då.
Jag ska inte säga mer än att jag var ute och jagade orrar på gränsen mellan Lima och Malung. Jaha. Ja, då mötte jag en som jag trodde var på fel sida. Ja. Mm. Men då var vi på samma spår. Vi var det? Ja, men det stod Malungs östra. Och jag tänkte östra, då tänkte jag, då tar jag väl österut då. Ja, det var så du tänkte. Det var så. Ja, jag sköt i alla fall en orre tillsammans med en limkar på en my där. Fanns det en kar? Ja, det fanns en kar. Och då visade det sig att han var nog på fel sidan för han sa hela tiden, ta orren nu, ta orren nu. Så. Ja, men Malungskarna var väl alltid också på limsidan. Men det tog flera år när han upptäckte att jag inte heller hade jakträtt där. Ja. Ja, men nu lämnar vi de här ämnena. Lycka till imorgon allihopa. Tack. Ja, det är det.